Jaha, Berglind, det här var tredje segern här på Jossanrinken och Kallinge. Ja, det stämmer bra det. Jag trodde du skulle säga tredje segern här i Allettan, men det var första segern i Allettan, men som sagt tredje mot Kallinge. Vi gör en okej match. Jag tycker Kallinge är väl mer kanske det spelförande laget och de utnyttjar våra svagheter tycker jag. Och det, all cred till Mattias i målet som håller oss kvar. Sen naturligtvis gör vi en gedigen kämpainsats. Vi får lite längre anfall på dem. Vi sätter våra chanser som har varit akilleshälen lite i början av allettan tycker jag. Så, nej, vi är jätteglada med 3 poäng. Och det är en ny match söndag här. Va? Så då startar de igen. Då är det nya förutsättningar. Vilket jubel det blir när Malcolm fick spela fram. Ja, det var ju kul för han. Jag sa intervjun innan där att det var kul för Mörrum att få fram en liten egen som får testa att va, men det var roligt för han och för laget. Det gjorde han riktigt bra faktiskt. Ja, jag tycker att det har sett mycket mycket bättre ut för varje match. Ja, jag håller med där, fast idag var jag lite besviken på spelet. Vi blev lite ställda på pottan där, men det snackar vi om imorgon, så kämpar vi vidare här till söndag. Gratulerar. Tack.